befinner mig nu ute i världsarvet Höga kusten. Väntar på ytterligare en fantastisk solnedgång här ute i yttersta kusthandeln. Jag tänkte också tillbaka på en fantastisk fotosommar här ute. Där befinner mig nu på Ulvön och på övriga små öar här ute i världsarvet. Jag har haft möjlighet att få träffa många andra fotografer under sommaren 2016. Så efterfrågan har blivit stor på att komma ut på fotoexkursioner. Så jag planerar nu för 2017s fotoexkursioner under vår och sommar. Så är ni intresserad att följa mig ut nästa vår och sommar, gå in på följande hemsida www.destinationhogakusten.com. Där kommer jag lägga ut allt som kommer att hända under 2017 när det gäller fotografering ute i världsarvet. Välkommen!